Ja, välkomna allesammans, damer, herrar och fyrbenta vänner, till det här seminariet som är det andra i en sorts biserie till vårt stora ideologiprojekt. Vi började ju med att funderingar över hur den här, som såg ut som en så snygg och behaglig konsensus, efter murens fall, det vi kallar för 1989 års idéer om marknadsekonomi, demokrati, öppna gränser, överstatliga organisationer och sånt. Här. Hur det där som såg ut att bli en ny gemensam ideologi som hela världen skulle ansluta sig till vad det led. Hur den har mött allt mer motstånd och kritik och invändningar och, och så vidare. Och vi var nyfikna på detta och ordnat ett antal seminarier på sådana ideologiska teman men efter ett tag kom vi in på och ställde oss frågan hur är det med ideologi i svensk politik egentligen? Hur, hur står det till där? Finns det någon livaktig ideologisk debatt idag? Och så bestämde vi oss för att strukturera det på det här sättet. att beta av de åtta riksdagspartierna vart och ett för sig och diskutera deras varifrån de kommer idémässigt sett och var de befinner sig idag. Först ut blir då Moderaterna och idag är det Miljöpartiets tur. Ja, vi börjar som vi ofta gör, eller nästan alltid gör, i stiftelsens seminarier med en blick bakåt. Varifrån kommer dagens situation? Vilka rottrådar finns det? Och då, först ut idag, Andreas Johansson -Heinö, som är doktor i statskunskap och förläggare vid Timbro. Varsågod, Andreas. Inledningsorden är dina. Varsågod, Andreas. Mm. Tack så mycket, och för möjligheten att få komma hit och prata om det här småborgerliga projektet, som Palme kallade det för. Jag har gärna vatten, jag, har en, en, jag brukar inte låta så här. Jag, jag tänkte att ni ska få en kort version av mitt anförande ifall rösten fallerar. Och den hittar jag i en tidig kommentar från Dala-demokraten som något år efter partiets bildande skriver att i Sverige finns inte Miljöpartiet för att de behövs utan för att vår vänliga demokrati tillåter det. Det är tänkvärt. Jag har blivit ombedd att, att ge någon slags prequel eh, till Miljöpartiets historia. Jag ska sluta när det börjar. Är det sagt, jag ska försöka ge bakgrunden. Vad är det för idélandskap som vi har i Sverige som skapar efterfrågan, eller eventuellt behovet eller möjligheten för ett Miljöparti som ju då bildas 1981 och som i 1982 års val får 1,6 procent av rösterna. En delfråga är väl också varför man då misslyckas i 82 års val. Eh, det finns en del att säga om det. där. Låt oss backa bandet ett decennium till tidigt 70-tal. Den svenska välfärdsstaten står på sin, sitt krön. Välståndet har vuxit i en allstigande takt. Vi har haft en röd våg som sköljt över idélandskapet i, i efterdyningarna av 68. Men ganska snart ska nya tongångar dyka upp. Om man gör några nedslag 1971 som ett ganska bra eh, år att ta avstamp i så har vi några symboliska händelser. I Stockholm har vi almstriden kring Kungsträdgårdens tunnelbanestation och de protester mot det, delvis framgångsrika, delvis våldsamma. På de svenska biograferna 71 så har vi premiär för en film som heter Äppelkriget. Tage Danielsson, Hans Alfredson, Gösta Ekman med flera. Signaturmelodin till den filmen kan ni säkert. Det är Evert Taubes sista bidrag till den svenska låtskatten Ängla mark som där sjungs av Sven-Bertil Taube. Jag satt också och funderade på... Och filmen handlar då om en affärsman som ska exploatera ett vackert naturlandskap och kampen mot detta. Och Ängla mark texten vet ni, sjunger om värdet av naturen och hotet mot den. Jag satt också också på när, när börjar man i populärmusiken överhuvudtaget att, att sjunga om miljöproblem och sånt där. De tidigaste exempel jag kommer på är just från 71. Black Sabbath på sitt tredje album sjunger om föroreningar i Into the Void. Vi håller på att förstöra jorden, vi måste flytta till en annan planet. Samma år Beach Boys på sitt fantastiska album Surf's up, slut med surfandet. Jag inleder med låten Don't go near the water, från Surf Pojkarna. Men den fantastiska textraden... Tough paste and soup are turning our oceans into a bubble bath Let's all avoid an ecological aftermath Allt det här från 1971. Och som ni vet, den röda vågen följs av en grön. Vi får en utflyttning från städer, en faktisk utflyttning från städer. Vi har ett allt växande romantiserande av landsbygd, av småskalighet. Vi får tankefigurer där man ställer det Farliga högteknologiska mot det eftersträvansvärda lågteknologiska. Det här ges strax därefter en idépolitisk överbyggnad genom Romklubben som 72 publicerade sin rapport om tillväxtens gränser. Med tesen att vi kan inte tro på en evig tillväxt eftersom resurserna på jorden är ändliga och det måste vi anpassa vårt levnadssätt efter. Sen blir det allvar på riktigt 73 med oljekrisen som omedelbart gör energifrågan till central en central inrikespolitisk fråga i många länder, inte minst i Sverige. Samma år, 73, håller Centerpartiet partistämma i Luleå. Där talar Nobelpristagaren Hannes Alvén. Han varnar för problemet med slutförvaringen av kärnbränsle. Enligt Centerpartiets hemsida, jag har inte lyckats bekräfta den här uppgiften för det tar för mycket tid av research, men enligt dem själva, ni får värdera som det så blir Centern därmed det första parti i världen som tar ställning mot kärnkraft. 73. Du har Precis det första stora svenska kraftverket invigs året innan eh, i Oskarshamn. Utbyggnaden är på gång av de efterföljande, men nu direkt sätter ifrågasättandet igång. Eh, Och det här hänger ihop på flera sätt. Eh, ni vet ju alla vad som händer sen med hur kärnkraften är en viktig valfråga 76, hur den leder till regeringens sammanbrott 78, hur den är viktig i valet igen 79 och så där. Den skär, och skapar, den skär längs gamla linjer. Den skapar nya konstellationer. På ena sidan har vi då försvararna av det gamla, Folkpartiet, Socialdemokraterna medan Centern blir ledare för en koalition med VPK och KDS som ifrågasätter det här. Det är inte en omstöpning men en omskakning av det svenska partisystemet. Sakfrågan om kärnkraften hakar i någonting större vilket spelar roll sen när vi spårar frambandet till Miljöpartiets bildande. Den hakar också i föreställningen om en politikerklass, ett etablissemang som har distanserat sig från verkligheten, från vanliga människor. Man ska komma ihåg att Centerpartiet på 70-talet är ett inte så lite populistiskt parti som rymmer en hel del anti-elitism, anti, anti Mycket idéer om vanligt folk. Det där underlättas ju av de så kallade affärerna som dominerar 70-talets mitt förknippar inte minst med socialdemokratin. Sen, så småningom blir det ju allvar på riktigt med Harrisburg i våren 79. Olyckan där, stor uppmärksamhet världen över. I Sverige får den en omedelbar effekt av att det blir löfte om en folkomröstning om kärnkraften. Kraven hade funnits ett tag från Centerpartiet, från miljörörelsen och nu ställer sig andra bakom det där också. Och folkomröstningen känner ni också till. Det blir inte en ja eller nej-omröstning utan det blir en folkomröstning med tre varianter av nej till kärnkraft. En eh, linje 3 som vill ha en avveckling inom tio år. En eh, linje 1 som vill ha en avveckling på lång sikt eh, och en linje 2 som jag kan, inte, kan jag inte uttolka det för riktigt, men <laughs> som i alla fall vinner. Och det, en, det står inte på valsedlarna, men det, det sägs ju i debatten att kärnkraften ska vara avvecklad senast 2010. 38 procent tror jag röstar för linje 3, som förlorar då. Det här uppfattas ju av många på inte så orimliga grunder som en demokratisk manipulation. Det var inget bra sätt att genomdriva en folkomröstning. Och en som gillar en folkomröstning ska inte de gå till på det här sättet. Det där... Både kärnkraften alltså som sakfråga, den genuina oron för slutförvaringen den genuina oron för vad det symboliserar med experimenterande, med storskalighet. Men också uppfattningen om att det här har inte gått rätt till. Att vi har en elit som har distanserat sig. Det, det är de starka strömningar som finns i det svenska landskapet när 70-tal blir 80-tal. Och Det spelar väldigt stor roll för bildandet av, av Miljöpartiet. Miljöpartiet är ju då det parti som mer i sin begynnelse mer än något annat riksparti i Sveriges historia är beroende av en enda enskild person påstår jag, det är min tolkning när jag läser det efteråt. Per Garton. En enskild entreprenör, politisk entreprenör som, som skapar idén om det här partiet, som ser till att det blir av, som totalt förknippas också i berättelsen. Det här, innan partiet har ett namn så kallas det för Gartons parti. Så det finns spekulationer kring detta. Då ska man ha klart för sig att Per Garton han var ingen miljöexpert, eller miljöaktivist. han hade inte bakgrund i den här rörelsen. Per Garton var det mest kraftfulla som finns i politiken. Han var en desillusionerad folkpartist. Sånt kan man driva kraftverk av. Va? Som ju faktiskt blev invald i riksdagen 79, men sen snabbt hittade en väg ut. Och för honom var ju då folkomröstningen det slutliga beviset på att det här var djupt korrupt. När man läser det som Per Garton skriver om, om de här åren och så så finns naturligtvis miljöfrågorna med, men det är uppenbart hur mycket som också handlar om demokrati och demokratisynen. Det finns ett citat där han säger att ja, det var inte de giftdöda småfåglarna som fick mig att inte tro på tillväxtsamhället utan det var ju behandlingen av fängelsefångarna. Och så. Det är andra sociala frågor. Han efterlyser en, en slags svensk revolution. Han, Pratar väldigt mycket om ett alternativt levnadssätt, ett annat sätt för, för politiken. Han vill inte bara då förändra den svenska partipolitiken som inte han, längre, han inte längre tror på, utan hans alternativ är att skapa ett nytt sorts parti. Ett parti som bygger på helt andra förutsättningar, inte bara en annan analys av verkligheten, utan också ett annat sätt att vara. Det är därför Miljöpartiet inte ska ha några partiledare, de har i början inga språk heller ska ett kollektivt ledarskap där han själv ska stå tillbaka. Det där är viktigt att komma ihåg när man förenklat tänker på Miljöpartiet som ett parti som alltid varit Miljöpartiet. Det är från början bredare än så. Det är någonting alternativt. Systemet eh, är motståndaren. Man pratar om en balansekonomi. I vissa mer festliga versioner så går man ganska långt i tidiga intervjuer och pratar om ekonomi utan pengar. och Det kan fungera bra att man kan hitta andra sätt att byta varor med varandra. Och så. Eh, man pratar tidigaste namnet här. Eh, innan det bildas parti så bildar ju Garton en, en aktionsgrupp för ett framtids och miljöparti. Det är liksom för framtiden krävs någonting gentuin, genuint annat. Den här alternativa synen går ju igenom också i synen på, på skola. Man är tidigt ute efter att förespråka alternativa pedagogiker. Det är därför det från början också finns idén om att det här med så småningom blir friskolor en bra idé för att det skapar en mångfald av alternativ. Alternativmedicin, alternativa politiska system. Eh, en ganska festlig kombination av både auktoritetsmisstro, eh, men också en väldigt tilltro till vad vissa experter kan åstadkomma. Det finns de som här förespråkar ett de vises råd som ska verka para, parallellt med riksdag och regering, som ska garantera att besluten är kloka. Det finns också strömmar av det kvar i nutid, kanske man kan identifiera. Miljöpartiet bildas ju ungefär samtidigt som gröna partier bildas i andra länder. Ehm, Tyskland, och 80 får de gröna, dryg procent. Det finns vid tiden för bildandet partier i England, i Finland, Schweiz. Jag hittar inte mycket. När jag läser om det här i efterhand som tyder på influenser, uppfattar jag uppfattar det som ett ganska svenskt fenomen, som så småningom blir del av en europeisk internationell grön rörelse. Men det, det dröjer till 85, när jag rätt, innan man lägger till med de gröna. Va? För att, här, då hade de gröna haft framgång i Tyskland och då ville man haka på det. Men, men jag uppfattar det mer som ett svenskt projekt än en del av en, en internationell från början. Även om såklart orsakerna till bilden till Sverige är parallella med i andra länder. Man ska nog också ha klart för sig att det är inte självklart att det är ett fiasko med 1,6 procent 1982. Eh, Sverige hade då världens förmodligen mest svårgenomträngliga partisystem. Oerhört stabilt partisystem. Fempartisystemet i Sverige. Eh, starka lojaliteter mellan väljare och partier. Ett ganska trögrörligt ett medialt etablissemang som inte naturligtvis uppmärksammade den här nykomlingen, men inte var beredd att riktigt ta dem på allvar. Eh, stark eh, motvilja. 82 års val är också eh, väldigt starkt inriktat på ekonomiska frågor. Socialdemokraternas återkomst eh, till makten. Det finns ganska lite utrymme för Miljöpartiets frågor den gången. Och resultat man får det är i paritet med vad till exempel de tyska gröna fick i sitt första val. Så det är svårt skulle jag säga, att beskriva det som ett tidigt fiasko. Utan det är en ganska en komplex historia där det såklart också spelar in att utöver Garton så är det en samling amatörer som, som på, goda, på gott och ont inte vet hur politik fungerar. Som inte förmår anpassa sig till det här mediala politiska landskapet för att få ut det mesta av det. Med stor naivitet. Man brukar ju säga när man pratar om statsvetenskapen, förutsättningar för nya partier. Det behövs en, alltid någon drivande. Det hade man definitivt i Gahrton. Det behövs en idé som gör partiet unikt, som skiljer ut dem. Det har man definitivt. Då vill jag då lägga till att det är inte miljöfrågorna som gör dem unikt. Alla partier vid 80-talets början i Sverige har utvecklat miljöpolitik. Om man jämför partiprogrammen runt 70 med partiprogrammen runt 80, så har det hänt väldigt mycket. Program som skrivs på 60-talet nämner knappt ordet miljö. Det dyker upp i program runt 70. Men när vi kommer fram till 80-talets början, så är detta ett frågekomplex som alla partier förhåller sig till. i Centern har lyft fram det som en portalparagraf om den ekologiska grundsynen. Där är inte Miljöpartiet unikt, utan det unika Miljöpartiet det är snarare anti antietabl i att man vill representera ett helt annat förhåll politiskt förhållningssätt. Så det finns något unikt, men inte just miljöfrågorna. Det krävs också någon form av efterfrågan. Eh, här kanske man är lite för sena. Det är lite av min poäng. Va? Att alltså den här gröna vågen från 70-talet, möjligen var mottagligheten för det lite större. När vi har blivit 80-tal igen så det finns det en del som tyder på att det här har gått ner. Eh, den är inte obefintlig, men den är inte heller eh, jättepåtaglig. Och så behöver man förstås ett medialt utrymme. Man behöver kanaler där man kan komma fram. Det här är också ganska komplext. Eh, Garton hade en väldigt tacksam position. Han var eh, regelbunden kronikör i DNs ledarsida under tiden som partiet bildas och, kan, eh, och syns hela tiden i media. En känd person som journalister springer till för att eh, få citat av. Jan Guillou personligen kräver att det just Garton ska komma till magasinet och göra en mycket välvillig intervju med honom eh, för att de var kompisar. Vilket Garton själv skrev om att ja, det var inte så bra kanske, men så gör ju alla andra också, så det kan man väl bjuda på. Eh, men däremot är man utstängda från, från slutdebatter. Eh, Sveriges Television väldigt, eh, och radio ger dem inte mycket utrymme. De finns inte med i services, inte i SIFO. Eh, vilket gör att många då är osäkra på vad har de för stöd, är det värt att rösta på dem egentligen? Och så eh, så delar av de där förutsättningarna finns, det är inte perfekt. Eh, man kan ju notera när man liksom tittar på de idéer som finns då i det här allra tidigaste partiet, de referat som finns i de här första sammankomsterna. Hur ändå mycket som känns igen snart 40 år senare. Såklart inte när... Ja, balansekonomi kanske det var länge sedan man, man hittade just det ordet men det, jämfört med somliga andra partier skulle man säga att det finns mycket kontinuitet i Miljöpartiet i den eh, ideologiska grundsynen och i prioritering kring sakfrågor. Eh, däremot är det en dramatisk förändring av formerna som har ägt rum sedan dess. Eh, det var inte moget då och det har väl aldrig funnits utrymme i Sverige egentligen för att bedriva partipolitik på allvar på ett annat sätt än vad alla andra gör. Eh, det gick absolut inte 1982. Möjligen hade det kanske gått lite tidigare. Eh, och så. Där tänkte jag sluta. Tack så mycket. Tack så mycket, Andreas. Stafetten går nu vidare till Kjell Dahlström. Eh, ja, välkommen upp. Eh, Kjell är, som han själv säger, före detta partisekreterare, med mera. Ja. Och i, med mera ingår bland annat att du är teknologidoktor och arkitekt. Eh, generaldirektör, med mera. Ja, cool. <laughs> Inspirationskällorna, lyder din eh, rubrik. Ja. Varsågod. Och där kan jag falla Andreas i talet och ta fram Blueprint en liten bok, <laughs> eh, 1972 kom den. Och, eh, ja, jag kan falla det i talet i många stycken här men, eh, men jag, jag kör som jag har tänkt. <laughs> och så kommer ni förstå hur, hur vi eh, väver samman Andreas eh, mera vad ska säga, vetenskapliga bakgrund och min känslomässiga, kan man säga. Ja, alltså Miljöpartiet bildades 20 september 1981 i Karolinska skolan i Örebro. Men mötet ajournerades och avslutades formellt den 6 december i Humanistiskt centrum, numera Ekonomikum, i Uppsala. Och jag vet inte om det här, för jag var protokollförare, en av protokollförarna. Så Det kommer jag väl ihåg. Jag behöver inte slå upp det någon <laughs> på något nät. eller så. Och den främsta motorn för bildandet var ju folkpartisten och riksdagsledamoten Per Garton. Han hade inom dåvarande Folkpartiet avvikande åsikter i många frågor. och hade ett decennium tidigare, 1981 alltså blivit utmanövrerad av Lars Leijonborg som ungdomsordförande. Kortfattat, Per fick tanken att bilda ett miljöparti eh, när han var ute och sprang i stadsparken i Lund och hörde en protestmarsch från Barsebäcks kärnkraftverk närma sig och skanderade väska in sol och vind, väska väck eh, eh, Han visste hur De Grynen nyligen hade bildats i delar av Ty Västtyskland och i Sverige fanns en stark frustration över hur folkomröstningen om kärnkraft eh, hade manipulerats. Centern hade växt till en fjärdedel av väljarna under mitten av 70-talet. Och lokala miljö och framtidspartier hade uppstått runt om i landet. Liksom Stockholmspartiet i huvudstaden. Det fanns alltså ett öppet fönster för ett grönt parti även på riksplanet. Och det var ju, som Andreas säger, väldigt så säga, omogna människor att ta politiska ansvar. Men man hade så oerhört stark känsla för att det stod fel till i samhället och naturen. Så kan man kanske sammanfatta det hela. Under 80-talet bildades flera gröna partier i Europa, bland annat i Västtyskland och Sverige. Idag finns det 40-tal gröna partier i hela Europa och de är medlemmar i European Green Party, EGP. Per Garton var även här en av grundarna. EGP är faktiskt den bredaste av alla olika sorters partier i Europa, den bredast organiserade partigruppen och erkänd inom EU. Eh, idag spelar den gröna gruppen EGP tillsammans med regionalisterna i European Free Alliance och den liberala gruppen en ganska stark vågmästarroll i, i Europaparlamentet. Den traditionella konservativa gruppen EPP, liksom den socialdemokratiska, S&D, har minskat i takt med att å ena sidan de populistiska och nationalistiska, och å andra sidan de liberala och gröna, stärkt sina ställningar som resultatet av, av valen i maj i år. Ja, varje nation har egna utvecklingshistorier för sina partibildningar även om viss påverkan äger rum över gränserna. För svensk del har närheten till tyska i haft stor betydelse större än den naturliga närheten till våra nordiska grannar. Faktiskt. Eh, när det är sagt måste vi konstatera att efterkrigstidens trauma i Tyskland har spelat större roll för Die utveckling än splittringen mellan real- och Fundis ljusgröna och mörkgröna som jag brukar kalla dem. Eh, och det känner vi väl till igen i både, igen i både Tyskland och Sverige. Eh, generationen som bildade det gröna var den första som med högburet huvud kunde slita sig loss från nazigenerationens krigsskuld. Eh, det har varit en stark positiv faktor för, eh, för de tyska gröna. Man har exempelvis lyckats eh, vara den huvudsakliga pådrivaren för beslut om stängning av den tyska kärnkraften, vilket svenska gröna aldrig har varit i närheten av trots vattenkraft och enorma arealer för vind-, våg och solkraft. I Sverige har vi aldrig haft någon process liknande sammansmältningen av östra och västra Tyskland, vilket också gagnat de gröna. Så jag håller med om detta att den gröna partibildningen gick sitt eget spår i, i Sverige i väldigt stor utsträckning. Men vi hade ju kontakter, mycket starka kontakter, med de gröna och vi kände av den där vibben av att det här är en generation som kastar av sig nazioket och skapa en, en ny framtid för Tyskland. Och det var väldigt stimulerande. Men vi såg samtidigt att vi, vi hade en, en annan bas, en annan trygghet faktiskt i, i miljötänket där de hade mycket starkare social, social patos, så kan man nog säga. Jag bör även nämna Global Greens, en stark roll i denna världsomfattande federation spelar fortfarande en ett av våra tidigaste språk Eva Goes. Eh, och eh, eh, grundaren av eh, Global Greens är, eh, hon har just avgått, men hon är australiensiska och heter Margaret Blakes. Eh, eh, så att eh, kvinnors roll i den gröna rörelsen är mycket större än man kan tro. Eh, Miljöpartiet och Die hade tidigt eh, lika kvotering som mål. I Sverige var vi den första organisationen överhuvudtaget i Organisationssverige eh, som hade eh, krav på kvotering eh, som mål. Och vi var den första organisationen... Ja, ja, det. det kändes svårt att klara det här med kvoteringen, får jag säga. i början. Många kloka kvinnor ville inte bli invalda på grund av sitt kön utan stod emot det där, va? Men jag tror det var männen mest som, som skapade majoritet för kvoteringen då, från början, 1982. Eh, och nu är den ju helt naturlig. Det har ju gått hur bra som helst. Och lite för bra höll på att säga för att eh, den upprätthålls men eh, dessvärre med fel i riksdagsgruppen som bara har tre män av 16 ledamöter idag. Alltså 13 kvinnor och tre män. Grunden till en allmän och politisk grön rörelse står att finna i dels människors oro över uppenbara miljöproblem i hela världen som följd av en enorm tillväxt av urban infrastruktur och livsstil och dels de faktiska vetenskapliga rapporterna om vad den här typen av samhälle förde med sig då och i prognoserna. I en grön våg lämnade många människor, som Andreas också var inne på, städerna för en miljöinriktad livsstil samtidigt som både unga och gamla forskare på bred front i akademier runt om i hela världen började intressera sig för och analysera vad det nya samhället skulle resultera i. Romklubben bildades alltså revolutionsåret 68 i Italien och gav då alltså ut den här, den här Blueprint for survival. Och då gällde det ju att, att råvarorna en efter en skulle ta slut. och man, man, var, man var rädd i världen att vi ska få slut på råvarorna. Det, det den diskussionen känner jag inte igen idag. Utan det är ju så att det, det är oljan som, som för, förutspåddes bli förbrukad med mer än vad som kunde pumpas upp omkring år 2000 som, som idag gäller. Alltså en grupp brittiska forskare skrev, ja det, det har jag sagt redan, ja. den där blueprint for survival och målåret för den här skissen i denna bok är 2075 då hela jorden ska vara inlämmat i ett nätverk av självförsörjande och självreglerande lokala samhällen. Idag ligger vi i förhållande till den planen omkring 25 år efter skissen. Och framförallt har inte tillräckliga anpassningar för närproducerade livsmedel kommit någonstans. Utsläppen av koldioxid var knappast känt på den här tiden. Det var alltså snarare rädslan för att oljan skulle ta slut som var viktigt, inte, inte koldioxiden. Och det, det, det var alltså ingen avgörande faktor under 70-talet. Det, det är en avgörande skillnad i hotbilderna från 70-talet och till nu i 2020. Va? Jag ska nämna lite grann om mitt eget område faktiskt också för det blir mycket tal om sociala och ekonomiska frågor i politiken ofta. Och mitt eget område har varit och är att utveckla transportteknik som är bärkraftig och tillräckligt effektiv i en globaliserad värld. Utvecklingen har i stort sett stått still. Bilismen har en fortsatt stark ställning samtidigt som politiker är på väg att stoppa bilismen i stora städer utan att de har någon tillräckligt hållbara alternativ. Det finns en låsning vid bilar och bussar, på gummihjul och asfaltvägar, höghastighetsjärnvägar och att kollektivtrafik är effektivt. Det är liksom kontentan av dagens eh, transportpolitik. Jag forskade 1972 vid The World Society for Ekistics i Aten. Jag har inga melodier i mitt huvud sedan den tiden, som du startade med. också, Men jag låg på Atens stränder och lyssnade. Det där är ju en svensk grupp. Det var, vad heter de? Abba! De hade ju funnits ett tag, med att jag skulle höra det på en, en grekisk badstrand var... Oh, wow! Sådär. Ja. Jag ska förklara vad ekistix är, för det är ingen som vet. Men det, stammen, ikos, är samma som familj eller um, sammanhållning, uh, hushållning kan man säga va? På, på grekiska. Och det har, den här ekistiken har utvecklats av den grekiska arkitekten Doxiadis som kunskap om människans bosättningar, antropokosmos och den byggs upp i en matris från individer och byar över städer till ett världsomfattande ekumenopolis brutet mot faktorerna Man, Society, Shells, Networks och Nature alltså människan, samhället, våra boningar, nätverk och natur. Välkända forskare från hela världen samlades varje sommar till ett symposium. som seglade runt i den grekiska arkipelagen under flera decennier. Eh, på somrarna. Jag var med 72 och insåg forskarnas oro för, för världens framtid. Eh, ja, det var, det var liksom den tidens världsberömdheter eh, som var med där. Det var, det var väldigt spännande. faktiskt. Eh, Doxiadis systematik för vårt globala hab habitat är idag i det närmaste bortglömt. Det finns vad jag förstår inga mm, på högskolor eller universitet i Sverige som, som vet vem han är. Jag, jag, jag träffade av en slump en av våra mest kända arkitekter i Sverige idag. Eh, som, som jag sa att jag hade varit hos Doxiadis och han säger ho. Eller alltså vem <laughs> säger han på svenska förstås. Och, eh, ja. Det, det är lite sorgligt, för att det är ett intressant systematiskt angreppssätt. på våra samhällen. Okej, Miljöpartiet sägs ofta ha bildats på grund av den oroskänsla för miljön som kom till uttryck i form av små lokala miljöpartier, miljögrupper och så kallade alternativrörelser. Men det här är bara halva sanningen om Miljöpartiet på sätt och vis. Det finns även en ak akademisk ådra som har haft mycket stor betydelse. När Miljöpartiet kom in i riksdagen 1988 fanns en avsevärd akademisk potential i gruppen. Miljöforskare, agronomer, sitter en här nere någonstans? <laughs> Zoologer, datatekniker, ekonomer, sociologer, lärare och så vidare. befattningar i industrin Det här har på grund av missriktad lågmäldhet inte uppmärksammats. Ett avslöjande tecken på den akademiska myllan i riksdagsgruppen var väl den ymniga flod av gröna motioner som varje år avlämnades. Dessvärre utan någon akademisk granskning. av typ peer review eller så. Eh, hur ska och kan politik bedrivas, om jag får avsluta med det. Eh, den känsligaste skalan är kanske varken vänster-höger eller den nu så populära Galtan Jag tror att positionering på skalan känsla-kunskap är, har en mycket viktigare, avgörande roll i politiken. Ju mer ignorant du är, idag desto större framgång tycks du kunna ha. med enbart känslouttryck. Ju mer du kan och vet, desto svårare tycks det vara att uttrycka sig förståeligt. Med känsla. Det här är en sorglig situation. egentligen som belastar varje demokrati. Allt värre ju mer vi vet. Jag har ingen lösning annat än att vi måste hitta verbala och retoriska ekvilibrister som kan förena känsla och kunskap i politiken. Och för att, om politik bara är det möjligaste konst utifrån enbart känslor, var hamnar vi då? I ett obalanserat och ignorant politiker Tack. Tack så mycket, Kjell. Stigbjörn björn Ljunggren. Känd från eller rättare sagt inte bara från radio och tv, utan också från det förra seminariet om Moderaterna. Du är den enda som har fått förtroendet att komma tillbaka. Av talarna den gången. Hur många, parti, hur många partier är kvar? Lev nu upp till detta förtroende. Ja, tack så mycket. Ett skäl till att jag är här och att jag är intresserade det för partiet väldigt tidigt... Jag skrev en bok på Timbro, min första bok, som heter Den gröna rörelsen. Från miljöengagemang till hembygdsfascism. Och jag har, ska säga, satt ett längre tid då på, i arkiv och läste på om det här partiet och har liksom fortsatt på det sättet. Jag tänkte prata om, Miljöpartiet, men jag tänkte egentligen generellt pra prata om ett problem, de problem som alla partier har som så att säga, försöker hålla sig kvar i saden eller slå sig in. Så Det här blir så att säga, lite, lite generellt, men med Miljöpartiet som exempel. Här ser ni för övrigt en av de mest lysande valaffischer som har gjorts i det här landet. Med ett fantastiskt budskap och så en, en jävla massa text. Helt mot så att säga, hur det skulle vara på den tiden. Jag kommer inte ihåg exakta på den här. Det är rätt tidigt. Jag vill minnas också att den fanns i alla SJs... Alltså på något sätt så fick man in den på, i tågen eller något sånt. Och det, är naturligtvis, det är lysande, för att dels sitter det som smäck i själva, själva budskapet och sen så är det liksom lite sådär att man kan liksom läsa lite mer. om man inte ser. Och Det här är ju då ett exempel på hur man får jobba när man inte har några resurser och där man inte riktigt vet hur man ska göra eh, och det är ju naturligtvis en, en, ett, ett, a, a och O för ett parti är ju att man har en, en krigskassa som man kan göra saker och ting, och där strider man ju lite grann om det är en nackdel eller en fördel att ha, ha, en, eh, ha mycket pengar den som har mycket pengar, mycket resurser blir så att säga rätt förslöjad fat cat syndrome några miljöpartistiska dilemman. Ja. Det första är ju, vad är det för någonting nu som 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 är målsättning här, Ska vi rädda mänskligheten eller ska vi rädda världen? Och här finns det en ideologisk spänning alltså inom den ekologiska rörelsen bland de miljöengagerade. Är det liksom mänskligheten, antropocentriska världen eller är det den biocentriska? Och där brukar vi nog lite slarvigt säga att, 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 att miljöpartisterna, de, är, de tänker liksom mer på, på naturen än oss människor. Och ni vet alla man blir upprörd över när man ser att det finns en större grupp bland de yngre som tycker att, att om det sker en olycka, att en bil kör på en älg så bör liksom räddningspersonalen ägna lika mycket energi åt både älgen och åt, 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 åt äh, människan som eventuellt blir skadad. Sen kan vi titta hur själva hur vi resonerar. Det finns säkert de, precis som jag, som har en hund där och som är beredd att lägga ner tiotusentals kronor för att rädda en byracka. Och hade vi haft vi äter gärna kyckling där inne men hade det varit delfin på, på matlagningen då hade vi sagt att nej, hur kan de? Så vi är, det, här, det här är inte en lätt fråga. Sen kan man ju då konstatera att går man igenom Miljöpartiets skrifter så i grunden skulle jag säga att de är ett, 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 ett antropocentriskt parti. Man ska rädda mänskligheten. Sen uttrycks det väldigt eh, biocentriskt. Man säger vi ska rädda världen. Eh, men en, en biocentriker säger ju egentligen att det bästa vore att hända, som kunde hända var att mänskligheten rejält decimerades. Det skulle rädda världen. Va? Men den där spänningen finns. Sen är det också att Ett parti innebär också hierarki. Och hur ska man hantera det? här? Och det här var ju då ett, ett tidigt problem för Miljöpartiet. Hur ska man, i, I synnerhet som det inte bara var miljöfrågor, utan också var det här demokratiska. genuint demokratiska. Hur ska man förhindra att man blir som de andra? förstenade partier? Lomhörda partiledningar som har passiva medlemmar och en kader som vet allt. Va? Eh, och som hela tiden försöker hitta på nya metoder för att liksom, reproducera det egna den ena strukturen. Och skälet att det var så här, det var ju inte att, att det blir på det här viset. Den här järnhårda lagen beror ju inte på att, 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 att det är något fel på moralen hos människor utan det här är ju en konkurrenssituation mellan olika partier som tvingar fram den här typen av tydliga befälsordningar, arbetsdelning och expertis. Och, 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 man brukar också prata om, om att man, partier går från att vara mjuka till att bli hårda. Och det är ett hårt parti är som har hög disciplin, en hög grad av standardisering hur man ska göra sig, medan då, Miljöpartiet fortfarande, får man säga, är rätt mjukt. Va? Eh, har rätt många aktivister. Nån har mellan skål och vägg ledande Miljöparti sagt att att, att att försöka leda Miljöpartiet är som att försöka leda en grupp mellanstadieelever på Gröna Lund. Va? Eh, min syster sa en gång... Eh, jag, var, jag var i Gävle. Där uppe och så, så. Jag, så, jag var på stan och, och såg att, att verkar som eh, Stadsteatern har någon stor satsning. Nej, sa jag, det är Miljöpartiet som har kongress. Eh, så att, så, och det här är ju då eh, både en för och en nackdel kan man säga, att det är fortfarande ett rätt mjukt parti. Eh, och inledningsvis hade man ju inte en språkrör utan man, man lät ledarskapet turnera inom partiet. Vad ledde det fram till? Jo media då hade ju inte tid att ta reda på vem som är språk eller som är talesperson just nu utan de ringer till Per Garton. Så då var man ändå tvungen att installera de här språkrören och som då från början heller inte fick sitta i riksdagen. Och sen så bytte man ut välkända språkrör strax innan ett val och, så, och så, det funkar inte så bra. Men det är klart att, att det upprätthåller ju ändå den här, eh, den här känslan av att alla kan vara med och påverka. Eh, sen ett annat dilemma är ju om man nu är miljöpartist eller om man vill ta, rädda mänskligheten. Ska man då och tänker Grönt, ska man då tänker leva brunt? Brunt här ska då hänföras till träd som dör och annat. va? Ingenting annat. Och det här är ett exempel som finns i, i litteraturen. Och det där är ju också naturligtvis ett, ett problem. Hur, hur Kan jag som god miljöpartist ha fyrhjulsdriven bil som exempelvis Peter Eriksson råkade ut för i någon, någon val, valdebatt? Va? Hur kunde han ha den där bilen? I hans fall var det den enkla förklaringen att han bor uppe i, i i, stor, i fjälltrakterna och kan och inte räkna med att vägen är plogad de här milen in i, i skogen där han bor. Och då, då är det så här motiverat att ha ett fyrhjul, fyrhjulsdrivet men det är svårt att kommunicera detta. Eh, en annan, en annan sån här dilemma är hur ska vi förhålla oss liksom till den industriella den industriella ordningen. Det är från början, och det tar jag väl upp en del i, i, i min bok, här, så var det ju rätt kritisk syn. Alltså en anti-industriell eh, problematik. Problemet var liksom i princip att Columbus upptäckte Amerika. Efter det så gick det åt pips. Eller upplysningsfilosofin, eller vad det nu är frågan om. Det har liksom skett ett, ett vägval som vi måste försöka rätta till. Där ska jag säga att det där har nog tryckts undan. Det liksom disciplinerades sport och idag, eller rätt tidigt, så blev nog Miljöpartiet mer ett, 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 ett postindustriellt parti. Va? Och det här lossnade i mycket hög grad när Göran Persson uppfattade det här. Den, den industriella möjligheten i, i, i så att säga hållbar teknik och så vidare med sitt, med sitt gröna folkhem. Och det blev, så att säga, idag är det någonting som alla grundar på eh, och, och, och näringslivet har anställt de här fältbiologerna som vi skrattar åt i början på 70-talet som gick runt i, i fjällrävenjacka och, och käkade eh, kaninmat. Va? Nu, nu är de allihopa inne i, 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 i bolagsledningarna för de är oumbärliga. Jag tänkte nämna här, apropå MacDolphins, och nu är det rötterna tillbaks. Va? Aldo Leopold var ju en, en sån här tänkare, kan gå ännu längre tillbaks med Emerson och och och, och, de, här, och de här gubbarna. Han, Leopolds tratt. Det är liksom idén om att mänskligheten från början, etiken, moralen, värdegrunden handlar om de närmaste och käraste. Så vidgas det till klanen, det vidgas kanske till hembygden, det vidgas till, till landskapet, det vidgas till landet, nationen, rasen mänskligheten va? och att det här blir större och större. Då det är det som jag påpekar det här med delfinköttet. Och här är liksom tesen att vi så småningom kommer att ha en etik som omfattar till och med dalgångar eller fantastiska marker som runt runt här. Att det, det här kommer att ha så att säga, bärare av rättigheter. Och det finns ju sådana juridiska försök att att människor träder in som juridisk språkrör språk för för ett skogsparti va? och försöker försvara dess rättigheter mot, mot andra. Eh, inte, inte i Sverige utan i USA naturligtvis. Då, vad händer när ett parti av den, den här typen kommer in i riksdagen? Jag har ett långt citat här som jag inte tänker läsa upp men som handlar om hur ska de ska klä sig i riksdagen. Det är, om ni vill ha ett bevis för att Sverige är en anktam så är det väl detta att det som var ett huvudbry för, för, för ledningen av riksdagen då talmannen var, hur ska de, tänka om de kommer i sina tröjor och, och, och sådär. de måste ju ha kavaj på sig. Och Birger lyckades då övertyga, övertyga eh, talmanneriet eh, om att, att han kunde faktiskt ha en kofta Eh, som om det var slag på den. Och Det kallades då kofta eh, med slag. Och det hade han också. Jag har en, en, en länk där till det finns på Youtube, ett fantastiskt klipp, En av hans första tal i, i riksdagen, han har det på sig. Och då ska ni, att, hur han ser ut och hur han pratar är en sak, men ska ni ska se också minen på det här eh, vaxkabinettet som sitter i riksdagen där. Alltså att, att, att de är så otroligt sura och elaka för att det kommer in en konkurrent. Va? De har haft planen från 1920 och plötsligt kommer de här in och förstör harmonin. Sen finns det några fler dilemma. Som jag sagt, Hur ska man göra om man inte har några stålar? Jo, man får låna medlemmarna och säga, ni får tillbaks pengarna om vi kommer in i riksdagen. Man har ingen det man kan gå till, man står inte i det här läget när man i början på 80-talet är i en situation där man liksom kan eller ha någon sponsor i det fördolda. Va? Och medieplattformar saknar detta. Hur gör man? Ja, innovativ. Det fanns. Några kom på att om man skickar ut ett pressmeddelande på söndagar när media inte har någonting att göra, då har man större chans att få genomslag. Man kan också få genomslag om man håller upp en kolbit i riksdagen. Men sen kan man också få ett bakslag på det när det visas att det här var för tydligt. Ett annat dilemma där, är hur ska man göra med aktivister. Det här är ett aktivistparti, alternativrörelsen, och, och som bärs upp av, av så att säga, olika typer av utomparlamentariska insatser. Hur ska man göra så att säga, då man väl kommer in i riksdagen? Och Det är ju inte minst i dessa dagar oerhört, oerhört centralt. Alltså. Nu kan man säga att svenska aktivister är ju ändå rätt, rätt beskedliga, apropå det här med kofta med slag. De hungerstrejkar, men lovar att avbryta hungerstrejken om de får träffa statsministern, eller någon annan minister. Ja, ni kan sjunka in det där. Och vi kan säga att, att, att ett skäl till att de här frågorna har kommit upp på dagordningen är ju just den här aktivismen också. Den hade ju så att säga, det är ett bra exempel på att, att det är ett civil olydnad ibland som också driver fram att frågor, att frågor kommer upp på dagordningen. Och sen är det den här balansen, hur man ska säkra kommande generationers rättigheter. Alltså det, det Miljöpartiet och ekologismen bygger på är ju egentligen den konservativa tesen om att vi som lever idag är en länk i en kedja där de traditionellt konservativa har pekat bakåt på förfäderna medan eh, Miljöpartiets idé har ju varit att peka på kommande generationer. Och därför, från konservativa har ju idén varit att, att man ska ha någon slags högre, eh, högre eh, alltså första kammare eller det är rätt naturligt i Sverige att prata om att vi ska ha en, en, någon slags eh, högsta domstol som, som bevakar författningen. Va? Eh, och så, de människorna gör ju det för att de själva är jurister eller känner jurister och tycker att de är jätteupprörda över att miljöpartister och, och, och ö, olika aktivister vill ha någon slags medborgargarde som ska, ska vakta så att säga, de kommande generationernas intressen. Och det vill de naturligtvis för att de känner den typen av människor. Kompromiss. hur gör man med ett parti som har en stor värdekärna? Ja, hur kan man kompromissa? Och då är väl frågan här som man kan diskutera är ju, så att partier som är stora är det därför att de är rätt de är beredda att köpa och sälja så att säga, både det ena och det andra. I sin Värdekärnan är rätt lös i hullet, om jag säger så. Och det här är en ständig problem för Miljöpartiet. Och andra partier med för den delen. Och sen, hur ska man, om man nu är det här öppna partiet hur ska man då hantera människor som kommer, som är rättshaverister som är mer eller mindre extremister och så vidare. De flesta partier har ju de här, ändå mer utrymme än någon annan organisation för det ligger ju liksom i demokratins idé att man ska släppa in alla. Och därför blir framförallt nystartade partier, kommer ju att, det kommer att krylla av människor som har varit med i olika typer av organisationer och annat då, och som då ställer till det och som inte går kanske att visa upp väljarna alla gånger. Sen har vi alla partiers dilemma. Ska man sitta i regeringen och förlora mandat men få igenom vissa punkter på sitt program? Eller ska man sitta utanför, inte få igenom så mycket men vinna mandat? Och hur man än gör så blir det fel här. Va? Det är liksom en typisk målkonflikt. Och där säger väl forskningen, i alla fall senast jag tittade att partier kommer nog trots allt att vara beredda att sitta i en regering även om det kostar lite i mandat för de räknar med att de kommer att bli belönade på lång sikt. Eh. Ska partierna då, ett annat dilemma är, ska aktivisterna bestämma? Eller ska man låta potentiella väljare vara som är, är, är rikt, riktiga? Partiledningens uppgift är att försöka bevaka det och hålla tillbaka de, de mer finurliga kraven från aktivisterna för att, att det här kommer att skrämma bort väljare. Och det här är ju naturligtvis ett, ett problem för ett parti som har en, en dagordning som i, innebär att livet på, på kort sikt eh, blir rätt besvärligt för oss. Väldigt besvärligt till och med. Men det innebär att dina barnbarn kanske har chansen att se dagens ljus. Hur särger man detta till väljarna? Det stora problemet, övergångsproblemet, hur gör man va, om, om alla radikala rörelser ställs, ställs just inför det här? Men hur ska vi få, få människor att acceptera övergången från det här som vi ska ha och det här framtida? Och vilken taktik ska man ha för att ställa, sälja in någonting som ligger utanför hegemonin? Och det där är i stort sett omöjligt. Att, och att, att, när det dessutom då blir så att, att det visar sig att ett parti som har haft de här idéerna, att de kanske har rätt, så är det ingen som tackar dem. Va? Väljare och, och människor i allmänhet fungerar inte på det sättet att man är tacksam till den som har sagt hur det egentligen är, när det visar sig sen att, att det var så. Utan man har en tendens att, att, att då titta framåt. Det är ju det här som handlar med sälhistorien, säl och där vill jag minnas från forskningen att, det var, att när sälarna började dö så var det osis för Miljöpartiet. Alltså, eh, när eh, säldöden gjorde att alla de andra partierna, Jesus hur ska vi göra nu? Ut med partiledarna och klappa de sälar som finns kvar. Eh, något parti fick åka ut i någon småländsk skog och gräva upp en, en miljöaktivist som hade någon gång i början på 70-talet för att visa att vi har också en miljöfaktor. Så att de hade miljöpolitik i början på 80-talet det berodde på de här jävla sälarna och på, liksom på eh, att, att de här partierna upptäckte dessutom att väljarna tyckte att det här blev allt viktigare och viktigare. Så att eh, sälarna höll, höll på att förstöra det för Miljöpartiet. Som jag minns statistiken, vi får väl höra här. Eh, och ett parti kan ju då säga att vi har det här strategiska målet och, men vi anpassar oss efter den naturliga positionen och använder en taktik som är lite mer lågfrekvent och lite mer försiktig. Det som händer med sådana partier det är ju ibland, eh, rätt ofta, att de på med, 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 med tiden förväxlar det strategiska målet med taktiken. Och Socialdemokraterna är väl ett, ett bra exempel på ett sådant parti va, som skulle använda välfärdsstaten för att gå vidare till liksom, socialismen. Och idag är det liksom socialism det, är väl det som ja, är välfärdsstat, det som är kvar av välfärdsstat. Och Lenin och NEP hinner vi inte ta upp i någon längre, eh, om jag förstår signalerna här. Så hur ska vi avväga då idealism och realism? Då har per Garton, har talat som här, han är en, en, en portalfigur i svensk politik alltså i nutid, eller de, liksom de senaste 50 åren. Mycket imponerande. Jag är fundamentalist i min åsikt att vårt konsumtionssamhälle måste förändras i grunden, men realist när det gäller åtgärderna för att nå dit. Och vi är inte opåverkade av oligarkins järnlag. Hur skulle det kunna vara det? Det är som att hoppa från ett hustak och räkna med att man inte blir påverkad av gravitationskrafterna. Och Miljöpartiet är ett experiment. Och Det handlar om att, att hur ska man vara då? Antingen man utstött och inte får någonting genomfört eller så ser man till att man blir invävd i, i gemenskapen och så får man ingenting uträttat av det skälet. Och vad ska man då göra med om man måste försöka? Tack!